Ja, men vi gör så att vi går till en av våra favoritpersoner. Ja, det är hon. Madde som alltid står redo med att leverera en härlig väderprognos. Så här, och jag tänkte vi tittar vi lite extra på strandbädret. Ja. Är ni så här badsugna? Jaha, jag badar 3 gånger om dagen. Ja, men det är härligt. Det är skönt för att svalka ner sig, eller hur? Man badar i svett. Ja, det kan man ju också göra. Så här ser det ju liksom underbart ut. Så här såg det ut igår i Jämtland. Ann-Katrin Johansson har tagit den här. Visst blir man sugen på att springa? Man vill helt fantastiskt. Gör lite svallvågor. Eller hur? Och så undrar man hur ser det ut nu då? Vi har några bilder vi kan titta i alla fall. Här Falkenberg strandbad, men notera så här, det är inte helt så här kristallklart ut över havet, eller hur? Det är lite så här disigt. Och det är just den här varma, fuktiga luften som vi har in över oss. Så nu under natten så har det förekommit en hel massa dis och dimma på många platser. Men så fort solen börjar liksom komma fram, då börjar det röra sig om lite i atmosfären och då liksom skingrar sig den här dimmålen. Men diset hindrar inte några morgonbadare. Nej, men titta här då. Oj. Ulven, Höga kusten. Här är det kompakt dimma. Ja, det men då måste jag ge, jag gav ju ett tips igår, ska jag ge ett tips till. Om man är i ett sånt här område där det är sån här dimma, vet du vad man ska göra då? Nej. Ta av dig glasögonen. Då är det alltid alldeles knäpptyst. Så då ska man gå ut och lyssna när fåglarna börjar kvittra. Då brukar dimman lätta inom en halvtimme ungefär. Bra. Det var ett bra tips som molnig av och så nu detta här va. Exakt. Då börjar dimman lätta inom en halvtimme. Right. Ja, vi tar ett svep nu då. Hur det ser ut. Börjar här nere i söder. Temperaturerna kommer att stiga lite svalare idag ändå. Hållö, Tylösand 21-23 grader. Lite svalkande, det är en kallfront som rör sig in då. Även i det här området så har vi temperaturer som igår nästan 30 grader. Mm. Och så kort längst upp i norr. Ja, då är det ganska mycket sol och sköna temperaturer för att bada. Verkligen. Ja. 28 grader, inte illa. Nej, det låter jättehärligt. Tack snälla Madeleine, vi följer dina rapporter under morgonen.